Vi är medvetna om vem offret är. Nominerad till Nobels fredspris. Hur väl känner du Majid Awani? Han är en gammal kollega från Syrien. Han är ett vittne, och ett vittne som ska utredas precis som alla andra vittnen. Men så länge du är ansvarig för den här utredningen så kommer det inte ske. Han är inte klok. It wasn't your fault. I never thanked you. Det är så märkligt. Det har alltid varit helt andra saker har oroat mig för. Bäck, döden i Samarra visas nu på C-more.